Nya rekord i guldet och på Wall Street inför det amerikanska räntebeskedet imorgon. FI sanktionsprövar SSAB, Tieto Evry justerar helårsprognos och vi håller ögonen på kapitalmarknadsdag från VNV Global idag, tisdag den 16 september. Varmt välkomna till Börsfrukost. Med mig har jag Gabriel Mellqvist, ny dag och nya rekord på Wall Street. Det är 25 i ordningen på S&P 500 och när det gäller Nasdaq så har Nasdaq Composite Index stigit 9 dagar på raken, så en fortsatt väldigt stark börssvit i USA in i Fed-beskedet. Jag vill nämna Google-ägaren Alphabet som stiger 4% igår och blev det fjärde bolaget i USA med ett marknadsvärde på över $3 trillion, som man säger, alltså 3 000 miljarder dollar. Och så har vi kopparpris på 15 månaders högsta och nya guldrekord, $3 679 per uns. Just det, på tal om guld så väntas ju även svenska guldbrev noteras på First North till en värdering som motsvarar 420 miljoner. Ska man se det som ett tecken i tiden? Ja, men det får man verkligen göra. Nu ska farmors guldtand in via ett kuvert till ett företag som säljer, smälter och stöper om guldet. Ganska liten notering. Mer intressant är väl att det här illustrerar just guldhåsen och det allt bredare intresset för råvaran, liksom de många börsnoteringarna som nu ställs på rad i spåren av Klarna. Verisure är väl ett jätteintressant exempel. Bloomberg skriver ju att den noteringen redan kommer nu till veckan, vilket stämmer överens med mina källor också. Jag hade faktiskt trott att den redan skulle ha kommit. Just det, och enligt de källorna till Bloomberg så tar man i samband med den noteringen in cirka 3 miljarder euro, drygt 30 miljarder. Ja, så är det kul med en svensk. Efter Klarna-misslyckandet som gick till New York-börsen så är det här väldigt roligt att det är en svensk handelsplats. Kul för Europa, kul för Sverige, förhoppningsvis om och när noteringen går bra. Kul nyhet. En lite mer negativ nyhet kanske har vi ju fått idag ifrån Finansinspektionen och SSAB. De går vidare med sin prövning av SSABs goodwill-nedskrivning som man gjorde då i slutet av 2022 på 33 miljarder. Utredningen den inleddes i mars i år och nu inleds alltså en sanktionsprövning. Vad innebär detta, Gabriel? Ja, det låter ju som att SSAB kan åka på någon slags böter. Det låter ju tråkigt för bolaget. Å andra sidan, det här är en gammal redovisningsfråga där man provar om de har gjort rätt. Det borde inte ha något med kassaflödet att göra. Det borde liksom inte påverka aktien eftersom den här typen av engångssmäll på fingrarna skrivs av tämligen skyndsamt av börsen. Så en prestigeförlust, men ingen stor fråga för bolaget skulle jag säga. Det var ju några år sedan också. Vidare har vi fått ett par fastighetsaffärer i flödet. Corem säljer fastigheter för 1,2 miljarder. Stenhus lägger bud på Backaheden till en premie om nära 23% i förhållande till stängningskursen igår. Ja, små men spännande grejer båda två. Corem, ännu en affär, en pressad säljare presenterar en affär till redovisade värden. Det kan man fråga sig om det stämmer eller om det finns några tillägg till klausuler där. Vad det gäller Stenhus är det ju ett bolag man redan äger. Backaheden är ett litet bolag, de äger redan 80% av aktierna och köper ut dem bättre som helägt, säger bolaget, och så kan det nog vara. Jag välkomnar att vi får lite färre fastighetsbolag på den ganska brokiga och stökiga svenska marknaden. En viktig punkt idag också, det är ju kapitalmarknadsdag ifrån investmentbolaget VNV Global klockan 4 idag. Enligt Peter Hedlund igår så kan det bli en IPO av deras innehav Voi som ju haft en stark utveckling och också bidragit till den starka utveckling för VNV Global på börsen den senaste tiden. Värt att koll på den kapitalmarknadsdagen idag där det faktiskt kan bli lite positiva nyheter och kanske ett lyft till aktien. Vad säger du, Gabriel? Ja, vi får komma ihåg att VNV är ju ett bolag som verkligen packat upp fullständigt om man tar en lite längre kurva. Ja, viktigt, precis som när man pratar om Kinnevik, viktigt att kunna sätta värden på de här innehaven och visa att det verkligen går att realisera de här tillgångarna. En börsnotering av Voi som blir framgångsrik skulle nog kunna göra mycket för synen också på andra bolag i den här lilla rabatterade men spännande koncernen. Den finska IT-konsulten Tieto Evry har också justerat sina helårsmål. Eller hur? Ja, upp och ner. Lite svårläst. Organisk tillväxt kommer ligga ett intervall på -2 till 0%. Det här är sämre än tidigare, förut låg spannet från -2 till +1%. Så en liten nedjustering på tillväxten.
Tito Evry, som åtminstone jag tänker på som delvis svenskt, jag tänker på gamla Tito Enator, har däremot justerat upp prognosen för rörelsemarginalen något. Det här har att göra med intäkter från en rättsprocess. Min läsning är att det allt sammantaget är en flaggning för lite mjukare konjunktur och att det är negativt på det stora hela. Ändå så handlas aktien upp så här i tidig handel, 2,5%. Ser hur fel jag har. Kanske förväntat få intäkter från den här rättsprocessen och att marginaler väger tyngre än omsättning, kanske oavsett bidragande orsak, faktor bakom. Annars då, KRM Stenhus stärks på de där beskeden. KRM upp 2-3%, Stenhus 4%. Hur går det för Volvo? Upp 0,5%. Ja, upp 0,5% efter en analys ifrån City som inte vill räkna med så negativa nyheter i samband med nästa rapport. City tycker att det är lite för sent att ha en tråkig attityd till Volvo. Vi har ju redan hört en del orosmoln rörande lastbilskonjunktur i Nordamerika bland annat. Så glädjande för Volvo i en tid av konjunkturoro. Glädjande för kåren får man ju säga att man kan sälja saker. Även om jag är skeptisk till den värdering man redovisar så tycker jag att det är positivt att men fortfarande får vi säga pressad aktör kan göra affärer och ta in pengar på en ändå likvid marknad. Fastighetsaktierna handlar lågt på börsen, men det verkar ju som att mycket annat i den marknaden faktiskt fungerar bra. Du kan sälja kåkar och du kan låna upp pengar på obligationsmarknaden. Det har varit lite intressanta rörelser i kronan också, eller hur? Väldigt intressanta, särskilt för oss USA-resenärer. 9,27 har jag för mig att en dollar kostar nu på morgonen. Det är den lägsta nivån på länge. Vi har brutit ett sidledes spann. Dollarindex har försvagats generellt också mot andra valutor nu på morgonen. Ner 0,25%. Lägsta nivån på 8 veckor. Har förstås att göra med Fed-beskedet som vi väntar på imorgon. Spänd väntan på det imorgon kväll klockan 8 svensk tid. Och en del nyheter också inför dess, för ovanlighetens skull. Ja, vi brukar inte få nyheter inför ett Fed-besked eftersom det brukar vara tyst period för centralbankens ledamöter. Men det har varit full fart i USA, inte minst rörande Lisa Cook som Donald Trump försöker stoppa med hänvisning till hennes att hon uppgivit 2 adresser som sin huvudsakliga bostad när hon har sökt om bolån. En domstol i USA har gett henne grönt ljus att fortsätta sitt arbete medan den här processen fortsätter. Det innebär ju sannolikt att hon kan vara med på mötet som börjar idag och håller på i 2 dagar. Och en till deltagare. Ja, en gammal men omtvistad deltagare får vara kvar med all sannolikhet och en ny deltagare, Stephen Miran, en Trump-rådgivare, tar plats inför det här mötet. Det här har möjliggjorts av en väldigt snabb senatsomröstning i USA där kongressledamöterna röstade i linje med partilinjen. Så ja, en ny röst i direktionen och en sänkning räknar de flesta med, inklusive presidenten själv. Mycket spännande att följa det. Det gör vi ju här på EFN. I eftermiddag så inväntar vi också lite makrodata från USA inför dess. Jag vet inte om det hinner ge något riktigt avtryck. Men jag tror att agendan redan är satt. Det är en sänkning på den här agendan som inte påverkas av industriproduktion och vad har vi mer? Vi har detaljhandel. Däremot är det intressant att se detaljhandel fortsatt hur den amerikanska konsumenten mår. Och kom ihåg att Fed har ju ett dubbelt mandat att värna både arbetsmarknaden, alltså konjunkturen kan man väl säga i USA, och inflation, alltså prisutveckling. Då är ju signaler om en vikande konjunktur och flera arbetslösa i förlängningen väldigt, väldigt intressanta för Fed som navigerar efter dubbla kompasser. ja. Och för den som vill följa det ändå så kommer detaljhandelssiffrorna 2:30 och industriproduktion 2:15. Snart dags att runda av för den här gången. En återstår börslunch. Gabriel, vad ska det handla om idag? Ja, väldigt intressant. Det blir ännu mer hälsovård idag. Vi ska besöka Paretos hälsovårdskonferens och vi ska träffa Astrid Samuelsson, en kär och återvändande gäst i börslunch tillsammans med Filip Wiberg på nyss nämnda Pareto. Vi kommer fortsätta snacka hälsovård. Det här är ju en sektor som allt fler banker och bedömare värmer upp till eftersom den halkat efter under ett år präglat av hårda utspel från just USA och Vita huset. Kanske är det köpläge nu, säger allt fler. Vi får se om vi hinner ta ytterligare intryck på Novo Nordisk och viktminskning eller vilka andra mediciner det kan bli på agendan. Spännande oavsett. 11:15 som vanligt. Missa inte det. Stort tack!